Ja, då tar vi och lämnar ekvationer fast ändå inte ska jag vilja kalla det. Därför att det vi ska göra är olikheter. Men det är väldigt likt ekvationer, ska jag vilja säga. Så vi ska ta två stycken exempel här till att börja med. Lös olikheten 7x minus 8 är större eller lika med, som det där betyder. Vi har ju fyra olika tecken. Kan rita de här uppe som ser ut så där. Så där. Så och så. Och här så gapar det mot det större talet. Så till exempel så skulle jag kunna skriva så här att 4. Därför att det femman är större än 4. Till exempel. Och tänk nu på att det här är som ekvationslösning. Tänk, låtsas att det står ett lika med tecken här. Och så löser vi det här. Ja, hur gör vi det här? Vi tar plus 8. Plus 8. Trycker bort. 7x. Större eller lika med. 27 plus 8 är 35. Vi delar med 7. Och vi får att x är större eller lika med 5. Och det här betyder att alla tal som är större eller lika med 5, de kan vi sätta in här och det stämmer, den här olikheten. Skillnaden som är mellan ekvationer och olikheter, det är att, eller skillnad, för det första löser man en ekvation, det är det som gäller. Men sen ska man byta håll om man tar multiplikation eller division med ett negativt tal. Till exempel så skulle det kunna bli så här när vi ska lösa den olikheten. 4 minus 3x mindre eller lika med 16. Om jag ska, det här kan jag göra på flera sätt. Men om jag gör på det här sättet nu att vi låter det där x:et stå kvar. Vi har en plus 4 där. Då tar vi minus 4. Minus 4. Stryker bort. Då står det minus 3x mindre eller lika med 16 minus 4 är 12. Minus 3x mindre eller lika med 12. Vi delar med minus 3. Vi delar med minus 3. Stryker bort. X mindre eller lika med minus 4. Så om vi tar något x som är mindre eller lika med minus 4 så kommer det här att stämma. Ja, men om vi testar minus 5 då. För minus 5 är ju mindre eller lika med minus 4. Och så stoppar vi in det i den här. Vi hade alltså 4. Minus 3 gånger minus 5 som vi stoppar in istället för x ska vara mindre eller lika med 16. Prioriteringsreglerna säger att vi tar gånger först. Minus 3 gånger minus 5 det är plus 15. Vi har 4 plus 15 mindre eller lika med 16. 4 plus 15 är 19 mindre eller lika med 16. Och det går inte ihop. Det stämmer inte alls. Så det som man ska göra, om vi nu håller oss till det här. Vi ska byta håll om man multiplicerar eller dividerar med negativt tal. Det är att här borde vi ha gjort någonting. När jag delar med ett negativt tal här, då ska vi byta håll på den där. Så att det blir så där. Det betyder att om x är större eller lika med minus 4, då kommer det här att stämma. Så om vi testar och sätter in ett tal som är större än minus 4, till exempel minus 3, så får vi alltså att 4 minus 3 gånger minus 3 är mindre eller lika med 16. Vi tar gånger först. 4 minus 3 gånger minus 3 plus 9 mindre eller lika med 16. 4 plus 9 är 13. Mindre eller lika med 16. Ja, men nu stämmer det ju. För 13 är ju mindre än 16. Så det är det som egentligen är det enda svåra med det här med olikheter. Byt tecken. När man tar gånger eller delat med ett minustal. Vi tar en till. Från boken 3282. Vi ska teckna ett uttryck för olikheten. Arean är mindre än 156 kvadratcentimeter och sen ska vi lösa den. Och vi skriver upp att arean är mindre än 156.
Och hur skriver vi ut arean på det här? Ja, arean är ju basen gånger höjden. Alltså 12 gånger. Och det där måste vi ta som en parentes eftersom det är en sida. Det ska vara mindre än 156. Multiplicera in i parentesen. 12 gånger x. 12x. Minus 12 gånger 2 är 24. Vi löser ekvationslösning. Typ. Fast det är olikheter. Stryker bort. 12x är mindre än 156 plus 24, det är 780. Vi delar med 12. Delar med 12. X är mindre än 180 delat till 12, kan vi det? 120 delat till 12 är 10. Då har vi 60 kvar. 60 delat till 12 är 5. Ja, det borde bli 15. Man får använda räknare självklart om man vill. Så om, nu har vi kommit fram till svaret att x ska vara mindre än 15. Så om arean ska vara mindre än 156, det betyder att x måste vara mindre än 15 i den här uppgiften.